eller efter den första matchen så stod vi och pratade om den gula väggen som var på arenan. Nu hade vi en gul arena. Vad säger de fansen idag? Nej, helt underbart. Det är magiskt. Det känns som man spelar på hemmaplan. Det var ett riktigt bra tryck idag, så det var otroligt skönt att vi kunde vinna inför dem. Det var riktigt bra. Det måste vara en ynnest att få vara målvakt som får se de här hela matchen och från den byn du har också. Ja, självklart. Man känner att man får ett extra stöd hela matchen. Man kollar upp och man ser bara gult. Så. Nej, det var riktigt roligt att se. Förhoppningsvis så blir det lika bra imorgon. Ja, och ändå var det tidig match och det var sånt här tryck. Hade du förväntat dig det här mot Slovakien? Nej, jag visste ju att det skulle komma mycket folk förmodligen. Men att det skulle vara så här bra tryck, det är bara njuta. Man får gåshud där ute. Ja, vad härligt. Och så Schweiz imorgon och förhoppningsvis en gul arena till då? Ja, det ser jag fram emot. Har du någon hälsning till svenska fansen? Otroligt kul att så många har tittat hit. Ni gör det hela helt magiskt. Så tack, stort tack. Nu vinner vi guld.